Hej! Nu ska du se på mitt när jag spelar Minecraft. Det är det här jag har i alla fall. Vi kan få se när vi går upp. Då har vi det här. Ni ser, här har vi det. Vi har olika saker. Det finns jättestora miner. Jag har gjort det jättestor. Så jag har fått så mycket valv och sånt. Och så kommer det här. Kolla här. Gå här. Tar vi lite saker här. Då ska det se något nästa rum. Här är ett sovrum. Ja, här är det någon ska ligga och göra här. Och så får ni se här. Här har vi det. Och så går vi hit. Ja, här rullar växter. Nu ska vi till den där är en sak som där fångar sitter. Här bort där. Oj. Då går vi upp igen. Och ser vart mine. Ett lilla hus med mine. Kom. Det är ett litet. Kom. Här är det lite svårt att stänga. Alltså. Så. Här har vi sista. Inte så mycket. Här har vi sådär. Ja. Byggsaker här är bara mine. Jag kan gå längst ner om du vill. Jag har lite saker här. Jag ska på survival. Det har jag haft hela tiden. Men ja, jag hade kört lite grann. Lite kol. Det behövs. Ja, det gick sådär. Det går inte att sönder. Jag har ingen pickaxe. Ja, här har vi alltså saker. Här är en gruva i alla fall. Här är min mine. Nu går vi upp. Det känns lite farligt. Det är fullt med monster. Nej, här är det. Och så går vi upp. Ja, det är ganska långt upp. Jag rekommenderar att ni har tumla items. Så vi har det här, då kommer det här. Jag rekommenderar tumla items. Och så går vi hit. Så går vi tillbaks. Vi ska där. Jag visar min koja. Stege. Jag sätter för. Vilket bra. Så går vi in här. Det är typ det sista. Och det var det jag skulle visa. Den här videon heter Axel visar sin drakoja. Hej!